tror ni mig då? Inte? Är det sant? Man kan äta 60 kilo blåbär på en dag, de här vesarna. Och de älskar blåbär. Så vi hade lite blåbärsregn här förut. Martina stod och kastade ut massa blåbär. Inte 60 kilo då, men nästan. Och sen då? Hösten kommer, man måste bli stor igen inför idet. Så nu är de ganska stora björnarna, så det är snart dags att gå och lägga sig som sagt. Men idag då, i de svenska skogarna, så finns det ungefär 2800 brunbjörnar.